3. Hej, jag heter Nelly och det här är min första video så jag ska göra en snacksvideo. Jag ska äta ostbågar. Jag ska äta 5 olika grejer. Det här är jag ska göra. Den får 5 av 5 poäng. Nu ska jag äta salta pinnar. Så här ser de ut. De får 4 av 5 poäng. Nu ska jag äta isby. Så här ser de ut. De får 1 poäng. De har ingen goda. Nu ska jag prova Pringles original. De får 3 av 4 poäng. Jag ska prova någon nötblandning. Och de får 3 av 4 poäng. Och de som vann var ostbågarna. Och jag kanske kommer göra en video i veckan och ibland kommer min kompis vara med och ibland kommer min stora bror vara med. Hej då!